fem. Vi är utanför lagret i Falkenberg och är redo att jobba stenhårt. Bernard ligger och sover så vi måste prata lite tyst här. Han har sovit i snart 17 timmar faktiskt. Han åt oxfilé igår så det är mycket att processa idag. Fina killen. Håller på och packar 100 000 plommonstop som vi ska skicka till Kina. Det är ganska otroligt det vi lyckas göra här. Ny stad, nya möjligheter, nya vänner. Och lilla jag har gått och brett smörgåsar till allihopa. Mackor, kan jag bjuda mackor? Här, får jag bjuda på en smörgås? Vill du ha extra kaviar? Ja, det vill jag. Tackar. Grymt, mannen. Jag har ringt Julia nu 28 gånger. Inget svar. Men life goes on. Man gör det man kan för att överleva. Petter, det är ett smalt hål här i mina makaroner. Mm. Inte så smalt. Men vi klarar nog ett distansförhållande. Hon är extremt självständig. Extremt självständig. Det ser bra ut, Petter. Hur går det? Från kungen av Brås till knäckten av Falkenberg. Klart det är bra. Ta mig tillbaka, Bernard. Jag vill tillbaka till Borås! Nej, men i Borås hade jag ju allt. Ett högt uppsatt jobb, en flickvän. Nu står jag här och packar plommonstrop med Fredrik, liksom. Ja, det var något som Tyrsko sa som var... Man måste vara där för att förstå, men det är underbart. Du måste ta av dig glasögonen. Men det är ingen fara, Bernard. Det är glädjetårar. Är du lycklig? Ja, det kan man säga. Bryter högsta nackkotan. Som en så jävla idiot. Ah, Bernard, jag blöder. Jag måste åka till sjukhus i Brås. Eller ta ett plåster där. Är det sant? Vänta, Bernard. Jag och Julia ska gifta oss. Jag måste åka till Brås. Det är något fel på Petter. Jag hittar honom så här borta. Det var nog lite hårt här för Petter. Ska vi testa att åka tillbaka till Borås och så får ni testa att jobba som stylister? Ja, det är nog bäst så. Petter, jag vet att det inte är något fel på dig. Du kan släppa honom, Tom. Jag vet att det är. Vi ska till Borås, baby girl, Peter. Du ska få träffa Julia igen. Tack, Tom. Titta, Bernard, fortfarande.